måste jag säga i livesänd i tv också. Ja. Jag ska bjuda ut dig på middag idag. Oh. Ja, det blir inte 50 000 i alla fall. Nej, du har redan. Det är plus. Ja, men nej! Jag släppte det! Det var roligt. Ah. Grymt! Stopp. Hej, Olef. Ja! Åh, oh, nej! Oh! Men! En, två, tre! Du har vunnit 2,5 miljoner! I konditorlandslaget som är här.